Krön 50. Tvär vänster plus 300. Tvär vänster plus 300. Tvär höger minus extra lång. Och varning nyper kraftig över Krön. Tvär höger minus extra lång. Varning nyper kraftig över Krön mellan sten. Till medium vänster plus lång 50 full höger över Krön 100. 50 medium höger plus. Till svag vänster ner över Krön 50. Full höger 50. Svag vänster minus 80. Och tvär vänster 60. Tvär vänster 60. Kraftig höger plus nyper ner över lyft. Kraftig höger plus nyper ner över lyft. Minus 40, medium vänster 40. Svag höger minus över Krön nyper något 150. Krön 50. Svag vänster över Krön 80. Full höger 40 och varning kraftig höger nyper sten ytter. Nyper sten ytter. I svag vänster 60. Tvär vänster över Krön 150. Litet lyft 200. Medium vänster minus över Krön. Trångt till tvär höger minus. Öppna och nyper. Till svag vänster 120. Nyper svag vänster 120. Kraftig vänster. Kraftig vänster 40. Till svag höger 60. Tvär vänster över Krön. Svag höger. Tvär vänster över Krön och kraftig höger plus. Kraftig höger plus. Till svag höger upp. Varning. Se upp för denna. Nyper kraftig över Krön. Nyper kraftig över Krön. Mål 60. Han kommer